بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Han är den allsmäktige, den vise. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. Troende. Varför säger ni ett och gör ett annat? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Det är djupt förhatligt för Gud att era ord inte överensstämmer med era handlingar. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Gud älskar dem som kämpar för hans sak i slutna led så att de tillsammans bildar är liksom en stark och solid byggnad. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Minns Moses som talade till sitt folk och sade: Varför orsakar ni mig sorg och bekymmer, fastän ni vet att jag är sänd till er av Gud? Men när de ändå vek av från den raka vägen, stämplade Gud deras hjärtan med avvikelsens stämpel. Gud leder inte dem som förhärdar sig trots. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدَ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. Och minns Jesus, Marias son, som sade: Israeliter, jag är sänd till er av Gud för att bekräfta vad som ännu består av Tora och för att förkunna för er det glada budskapet att ett sändebud skall komma efter mig vars namn skall vara Amad. Men när han kom till dem med klara tecken och vittnesbörd, sade de: Detta är uppenbart vältalighet som bländar och förhäxar. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Vem är mer orättfärdig än den som, när han får kallelsen att underkasta sig Guds vilja, finner på lögner om Gud? Gud vägleder inte de som begår sådan orätt. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. De vill släcka ut Guds ljus med sina ord, men Gud ska låta sitt ljus lysa med full styrka, hur förhatligt detta än måste vara för förnekarna av sanningen. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Det är han som har sänt sitt sändebud med vägledningen och för att förkunna den sanna tron som skall föras till seger över all annan form av gudstro, hur förhatligt detta än kan vara för dem som sätter medhjälpare vid Guds sida. Ja, ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Troende.
skall jag berätta för er om en byteshandel som kommer att rädda er från ett svårt lidande. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Den består för er del i att ni tror på Gud och hans sändebud och strävar och kämpar för Guds sak med er egendom och ert liv som insats. Detta är för er det bästa, om ni bara visste promille. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. I gengäld skall han förlåta era synder och föra er till lustgårdar, vattnade av bäckar, och de bästa boningar i detta Edens paradis. Detta är den stora, den lysande segern. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Och därtill något som ligger er om hjärtat, Guds hjälp och en förestående seger. Tillkännage detta för de troende. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Troende, bli Guds medhjälpare. Liksom Jesus, Marias son, sade till de vitklädda, vem vill bli min medhjälpare i arbetet är för Guds sak, och de svarade, vi vill vara Guds medhjälpare. Bland Israels barn kom några att tro på Jesus och hans budskap, medan andra förnekade honom. Men vi stödde dem som trodde på honom mot deras fiender, och de troende avgick med segern.